Ni har kunnat följa min spännande resa där jag gjort praktik hos autoexperten i deras bilverkstäder. Och idag är vi i min verkstad, hemma hos mig! Jag känner mig ju egentligen helt och hållet fullärd när det kommer till det här med mekanikeryrket. Och därför är det dags för mig nu att öppna min alldeles egen autoexpertenverkstad. Det är så här nära nu att det blir verklighet. Det sista som ska hända är att det kommer hit en kille idag som heter Frans. Han ska bara kolla så att allting är på banan, att jag har alla grejer som behövs. Det är bara en formalitet egentligen. Men det är hans tummen upp vi väntar på. Och sen bara kör vi! Här blir kul! Där kommer du! Hej Erik! Hej! Hej, välkommen Frans! Så, tack! Du är en av de första. Du ska veta det att nu har jag gjort den här praktiken. Jag har lärt mig allt, liksom yrkeskunnande. Okay. Nu är det dags för mig att bli en del av familjen. Ja, men välkommen. Ja, ja. Egen autoexperten verkstad. Nu, allt är klart, verkstaden är på plats. Allting, det är fix und fertig. Jag har en hel, liksom, tänkt klart på allting skulle jag vilja påstå. Så det jag vill ha från dig, det är bara tummen upp, en välkomnande famn och så vidare och så vidare. Det är ju en hel del man måste tänka på när man ska starta en autoexperten verkstad. Okej. Okay. Man måste följa en hel del lagar och regler. Både lagar och regler? Ja. Och vilket av de två är viktigast om du måste sådär lite snabbare? Ja, alltså lagar är ju alltid lagar. Nej, exakt. Men regler ska man ju följa också. Just det. Och sen jag menar, du har den moraliska aspekten också. Du vill ju kunna göra rätt för dig. Ja. Sen är det ju så att man vill ju jättegärna kunna ta emot kunder i en verkstad som är i toppskick. Exakt. Det har vi. Toppskick, det ska jag visa dig. Jag har massa projekt på gång. Du kan få följa med. Ja. Kan vi kolla? Det här blir häftigt. Att få visa en verkstadsägare min verkstad. Som är liksom planerad från botten och hela vägen upp. Flöde, lean thinking. Allt är liksom på plats inom en armlängds avstånd. Det finns inget att gnälla på här inne. Välkommen in i det allra heligaste. Här har vi det. Kolla, mitt garage. Mäktigt va? Allt sånt där som man kan behöva i en verkstad. Peppiga vimplar från Polen. Ja. Skyddsglasögon. Här är någon konstig vätska som är jädra cool färg. Jag har ingen aning. Nej. Det mesta. Diskolampor, fyrverkerier. Allting. Allt finns. Allt som du förväntar att hitta i en vanlig verkstad. Kanske inte så bra att ha fyrverkerier bland kem och olja. Golvmattor från Amorella. Ja, original. Ja. Viking Lines grejer. Är det så att du kan jobba under bilen eller? Jag kan jobba under, om det blir kallt, för det är ju noll värme inne på vintern kan jag säga. Det är hur man fryser arslet av sig alltså. Det känns som att man försöker ragga på någon som har skickat kärleksbrev till den i 100 år. Så känns det. Alltså han vill, jag vill, alla vill att det här ska hända nu liksom. Det är så himla bra feeling. Ja, men du Erik. Kolla här, svetsglasögon. Ja, okej. Okay. Svetsade. Skydd är inte så bra, men... Nej, men de är svetsade, det är de det som är viktiga. Coola. Ja. Men jag lite trångt här känns det. Det är för att både du och jag måste, Ja, jo, så är det. Vi exakt. Stora män. Ja. Men du måste få plats med miljöpallar, du måste få plats med kompressorn till tryckluft. Ja. Hur har du planerat kolla. I den här mojängen är det inbyggt en kompressor. Det är egentligen en ölpump det här. Men det är ju en kompressor som driver ut ölen ur tanken. Ja, nu gäller det. Nu gäller det bara att få dem att inse att den här verkstaden, den ska in i familjen och på en bra placering. Det här är ett toppobjekt. Jag har valt att sprida ut lite så att också för personalvård, frisk luft. Här är jag däckhörna. Här är jag däckkrängare. Här man bara i på med däcken, ner med den, få byta lite snabbt. Men det här ser ut som en vedklyv. Ja, alltså det är en vedklyv som ombyggd, men du ser själv. Det är ju ett varningslappar att man kan klippa av sig fingrarna så att det är alltid säkert nu. Det är bara håller du bara här och håller liksom ett rejält avstånd, då ska det inte vara några som helst problem. Den här trycker ju 8 ton, den här rackaren. Ja, jag är helt övertygad om att du kan säkert få av däcken med sån här. Exakt. Men problemet är hur du ska få på och av däcken på ett säkert sätt. Ja. Utan att hugga av dig fingrarna. Exakt, det är därför man håller här hela tiden här borta. Och så knät här. Och sen har jag ett sånt där overridat den här säkerhetsspärren med ett snöre. Så att man behöver liksom inte hålla på med den och fjanta runt med den. Det tar bara tid. Tid är pengar. Här så, Opel. Och det här är häftigt. Du kan prova kliv in nu, vet jag. Ja, okay. Det kan vara lite varmt där inne, men det är för att det är varmt ute också. Du ser, det är plyschklädsel. Wow, lyx. Ja, men en sån här bil känner man ju att man vill lägga ner lite... Det här får man inte göra fel med sån här bil, eller hur? Nej, alltså den är fin också. Ja, den är jäkligt välskött. Ja. Så jag tänker, här vill man ju ha en nöjd ägare liksom på den här bilen. Men du kan öppna huven där. Proffsigt. Nu så. Ja. Där har du den. Och sen är det pinnen på den här. Så det gäller ju att ha liksom... Här har du ju hela, och då har jag satt en ny jordfläta här. Men det är bra. Så att jorden ska vara bra. Jag drar en ny kabel från jorden till blocket, eller hur? Ja. Så att det ska inte vara det som är problemet.
Okej, okay, men det ser ut som att det är ingen som har rört den här på ett tag. Hur länge har du hållit på med den här nu? Ja, men den så skulle det kunna vara bensinen också. Det kan vara för dåligt bränsletryck i den också, tänker jag. Ja. Det skulle också kunna vara någon av de här kablarna, som är tändkablarna som är trasiga också. Skulle det kunna vara. Men när lämnar kunden in den här? Det här är min bil. Det är din bil? Det är okay. Min bil. Jag mekar 80-30 med mina bilar. Vad kan det vara för fel på Opel? Det är det jag inte förstår. Det är ju där jag skulle behöva någons hjälp. Tittarnas eller... Vad är det för fel på Opel? Vet ni vad det är för fel? Skriv i kommentarerna direkt. Och ingen så här skämt om att det är en Opel. Det orkar jag inte med. Den måste igång igen. Men du vet, när man startar en egen verkstad, ja, så är det viktigt att man får in kunder. Exakt. Du måste kunna... Exakt. Vi har andra bilar också. Ja. Kom, ja. Vi går och kollar. Ja. Det är så här, nu får vi passa på lite grann. Alltså jag har ju vissa problem med bilar på tomten och maskiner. Då kan ju han lika gärna kasta ett jätteöga på den. Det kostar ju inte honom någonting att säga vad som är felet och kanske åtgärda det lite snabbt bara. Det hade varit toppen. Antingen är det drivknutarna som är helt slut. Eller så är det hjullagret. Om du kunde känna det. Är det här en kundbil? Eller? Den här bilen, just den här bilen, den står på mig. Okej, okay, så, det är, okay. Så ja, det är en till bil som du äger? Just det, ja, exakt. Okay. Exakt. Vi kan kolla på andra grejer, kom. Häng med här, bortanför tegeltaket som ligger här. Bara lite andra grejer. Gå försiktigt där. Jag förstår inte riktigt, det känns som att varje gång vi ska prata bilar så pratar han om kunder hela tiden. Vems bil är vems och sånt där. Det kan man reda ut när den är klar sen. Alltså nu lagar vi den tillsammans. För det är det vi ska göra, det är det vi jobbar med. Och sen kan vi prata om papper och ägardetaljer och sånt, tycker jag. Här kommer du gilla. Kolla vet du. Offroad. Okay. Här är mäktigt, fyrhjuling. Men det är en kundfordon eller ja, eget projekt igen? Det här är inte min. Det här är inte min, så det är lite häftigt. Ja. Det här är min dotters som jag håller på att byta förgasaren på. Så det ligger verktyg här, det är på gång överallt. Du märker det bubblar och kokar överallt. Det är någonting att skruva och meka med, så det är lite häftigt. Att jag sprider ut också på det sättet. Skulle det uppstå en brand här, ja då brinner ju inte Opel upp. Nej, och skulle Opel själv antända, då brinner ju inte Navaran upp. Nej, det är bra. Och samtidigt har ju allting utomhus, så det är fritt och fräscht och friskt. Så det här är förgasaren som ska fixa, så det kan du. Förgasare vet du, gör rent förgasaren. Skriv ner det på listan som vi ska göra, som vi ska fixa, som du får fixa helt enkelt. Det blir svinbra. Kunder, det är ju liksom det är livets efterrätt, brukar jag säga. Ska man bara äta efterrätt? Det kan man inte göra, eller hur? Måste ha kött och potatis också. Äntligen Frans, och det här vet jag att du har varit väldigt uppspelt inför. Vi ska läsa tittarbrev. Och vi får in så mycket härlig korrespondens hela tiden och det är vi jättetacksamma för. Fortsätt gärna skicka in Gamla stan i Vinterskrud till exempel. Det är lite sån där ryggtatueringsvarning på den. Vi är snart där. Ja, i Gamla stan ja. Nu ska vi se. Här har vi fått ett fint brev med en liten igelkissa, eller vad heter den där? Tjena! Jag har en Citroën C5 och ska byta fördelningslåda. Kan jag lösa det själv och var sitter den? Hälsningar Paul från Täby. Kul, det kan väl du berätta som är kunnig inom bilarnas värld, var den sitter. I och med att du håller på och startar upp din egen godkända bilverkstad, så skulle du kunna kanske hjälpa Paul. Fördelningslådan, det handlar ju om alltså, det är någonting som ska delas, det är alltså en låda där någonting ska fördelas. Tänk så, så att det måste ju vara en låda där någonting ska in först och främst och sen fördelas ut. Ja. Så kan man ju leta efter den typen av låda och sen att du har riktiga... Multitools. Det finns ju idag såna här tänger man kan fälla ut. Du har både stjärnmejsel och plattmejsel i samma och tång. Ja, det kanske inte är det man behöver. Kanske inte. Vi vet inte. Frans vet inte det. Nej. Låt proffsen ta en titt på det. Eller hör av det till mig. Den här jäkeln, den här skruvar nästan ingenting på. Men vi kan ta... Ja. Du spänner upp där. Ja. Det här är liksom motorkåpan. Och hörjet! Jajamän! Då tar jag av den. Tar den åt mitt håll. Okej. Okay. Och här har du hela... Det som jag tycker att den gör, det är att den blir svag på höga varv. Okej. Okay. Så det vet jag inte riktigt hur du har tänkt lösa, men det är att skriv ner det och så tar du det i mån av tid helt enkelt, tänker jag. Alltså, vad står vi inför? Vad för bil? Almetruck, svenskbyggd, ja. Volvolåda, ombyggd på kyrkogården i Sigtuna. Så det här är en riktig gravedigger-bil det här. Kunduppdrag? Det här är hobby, hjärteprojekt. Det här har jag tagit mig an pro bono åt mig själv. Det är för familjens bästa. För det här är lite sådär. Du kan inte bara jobba så att du mår dåligt. Du måste ta hand om dig själv och de dina. Det är först då du kan ta hand om kunderna. Absolut. Det kan du skriva längst ner på to-do-listan. Ja. Som en constant reminder. Alltså grejen är så här. Jag vet inte vad Frans känner riktigt när jag visar honom alla de här objekten. Men det är ju alltså för mig som bilintresserad. Jag skulle ju vara överväldigad. Men han är väldigt lugn. Och jag vet inte om man berörs på djupet på insidan. Annars vet jag inte riktigt
vad han håller på med. För det här är såna grejer som alla skulle vilja pilla med. Här har vi en bil på lyften nu, här idag. Det är ju Trabant och det är lite häftigt, lite sådär veteranare och lite extrema bilar som jag också tycker om att meka med ibland. Och just den här har vi en jäkla massa jobb som vi måste ta tag i, du och jag. Det är en lång lista, det är ingen idé att du skriver ner. Jättefint, men ja. Är det här också din bil, om jag finns här? Ja, den här äger jag. Den här bilen är min ögonsten. Det här är verkligen min bil. Om någon av bilarna vi har tittat på idag är min bil så är det den här. Och den här ska bli klar. Och den här är lite sådär. Får man tid över när man inte jobbar med de andra bilarna, då kan man jobba lite på den här. Och den här får ta precis så lång tid den vill, jag tänkt. Där ska vi inte blanda in pengar, ekonomi och sånt där skit, utan det här får ta den tid det tar. För det här är, det förstår du själv som bilälskare. Här har du två cylindrar, här, 26 hästkrafter, två taktare. Här, luften går in här, fläkten här på den, och så kyls det hela vägen här. Det här är ju en, här är ju liksom, här är luftburken, den tar in luft in till förgasaren där. Här blåser den ut luft i en värmeväxlare så att man kan få varmt i kupén i den här rackaren. Så att det går både avgas och minsta rosthål i den här, så är det ju stendörr. För det är ju liksom avgasvärmd inomhusluft då. Så okay. den här måste ju vara, den här ska fan funka, det har jag sagt. Och så har jag varit tydlig med, och den här slangen då, den är viktig den med. Så alla slangar är superviktiga. Och här ska batteriet sitta. Så att om du får ihop allt det, då är jag tvärnöjd. Och här har jag märkt upp, så du ser här. Ytter, inner. Ja, det är bra. Så det är ju tydligt. Man ska ha ordning på grejerna. Ja, det är ordning och reda, pengar på fredag. Ja. Kolla här då, jag ska byta tuta på den här jackan. Kolla, jag har köpt en sån här, jag håller den där bara. Och här har jag gjort en testrigg. Och då är det viktigt att... Ska jag hjälpa dig? Nej, jag går på med tummen. Ja. Det där, ja. 12 volts pingla. Ja. Jädra smidigt. Är det här den lyften som du menade att du hade? Det här är stora huvudlyften, där vi tar upp bilar. Jag ser ingen riktig lyft, jag ser några pallbockar och... Just det. Men jag har ju fler lyftar, kolla här borta. Ja. Oj. Här. Garagestomkraft här. Ja. Och sen om det är något riktigt jävligt som ska upp i luften, då tar man bara den här. Fäster man den i någonstans på kroppen bara, och sen andra delen. Snacka om barn i godisaffär. Jäklar, Frans alltså. Vad impad han var i verkstaden. Han var nästan förblindad av allt. Det blev för mycket för honom. Han märkte att han var så här, letade fel. Typ så här, är det här lyften? Ja, det är klart. Dö. Vi båda vet att det är lyften. Jag märker ju det nu, Frans, att du är väldigt mycket tankar. Det snurrar på. Du tänker självständigt. Du är intresserad av yrket. Du brinner för det här. Passion för service, bilar, teknik, allt det här. Utveckling, eller hur? Det märker jag. Du är en passionerad människa. Så jag tänker så här nu, och där kan komma lite sådär, blixt från klar himmel. Mm. Jag ska ge dig en chans. Jag ska låta dig växa. Du får göra praktik här hos mig i verkstaden. Vad säger du om det? Ja, det är... Gå bredvid, komma med problemlösning, laga mina grejer. Vad säger du? Jag lovar att jag ska ta en fundera på det. Jag lovar. Det är lite häftigt. Jag började ju faktiskt själv som praktikant innan jag stod i hela det här riket, så att säga, där vi står nu idag. Jag hade ju inte kunnat sett mig själv så här för 12 år sedan. Det hade jag inte kunnat gjort. Nej. Men titta nu, här är jag. Med nästintill certifierad, nästintill godkänd verkstad. Jag är lite bekymrad fortfarande över kundaspekten. Kunderna? Ja. Du vill se kundmottagningen? Ja. Ja, följ med. Det var en kul idé. Ja. Så tänker du på det där jag sa. Nu kan du hänga med in här. I mixen. Akta huvudet. Ja. Yeah. Gillar du den här loungen? Jag gillar den. Ja. Men bara så att jag är med på spåret här. Det här är kundmottagning då, eller? Ja, kundmottagning, mixed zone, kallar det vad du vill. Alltså det här som jag och kund kommer mötas. Och det här kan jag väl ställa om snabbt. För det är lokaler, en stor kostnad i våran bransch. På dagen, då kör vi. Då är det häftapparater och kunder och raka papper och sådär, va? Ja. Sen på kvällen, då ställer vi om, tar vi undan de där grejerna och... Sen så bara sparkar vi igång hela diskussionen. Ja, då har du party, det kan jag säga. Då har du fart, play hard. Erik, det var jättekul att få se din jättefina anläggning här. Du har rätt tänk. Men du vet att man måste uppfylla en del regler som jag har tjatat om för att bli godkänd bilverkstad. Så att jag tänkte att jag skulle kunna överlämna till dig här. Så det här kan du plugga på lite och se hur långt det har kommit. Det känns som att redan nu är det väldigt mycket pappersarbete. Ja, men det är det. Redan med den här liksom. Nu är det 100% mer papper här på bordet än vad det var nyss. Är det mycket administration? Titta igenom den där och se vad du behöver göra för att kunna bli en godkänd bilverkstad. Och få komma in här under bara familjen. Just det. Man, en jädra fin verktygsvagn här på den här sidan. Ja, det är det. Sån ska man ju ha. För då är det lättare att ha verktygen på rätt plats. Nu börjar jag känna att det osar lite sådär kabelbrand här bak i
njuren. Du är med autoexperten. Jag är med autoexperten, ja. Men är det mycket administration och mycket kontors... Ja, det är ju det det är. Det är det. Du måste ju göra en arbetsorder per varje jobb du utför och du måste göra allting korrekt. Men måste du in i datorn varje gång för varje bil som kommer in så att säga? Måste du in på IT då? Ja, du måste det. För du måste kunna beställa hem delar. Det är nästa steg här. Du måste tänka, okej, vilken är butiken som kommer serva dig med delar? Det är lite dålig täckning just här inne i loungen. Speciellt när jag har blåtanden på till att spela musik. Ja. Då är ju den upptagen. Då kan ju inte Bluetooth skriva det för att skriva ett arbetsorder samtidigt. Det blir svårt att vara egen ensam, ensam ecke och administratör och rubbet. Ja, och vara ensam överhuvudtaget, det är ett jädra helvete med den här ensamheten i det här landet. Och det var lite det jag hade hoppats komma undan också med det här projektet. Ja. Så att träffa folk. Nu får jag träffa dig. Och det är ju en början. Ja. Men det är inte det här jag drömmer om alls, det här typen av möten. Mycket beslut. Börjar köra ihop sig, kan jag känna. Det här är lite som du vet när man ska spela en sport. Och så säger man så här, nu kör vi bara. Så säger man så här, nej det är regler också. Och man är så här, va? Nu kör vi, kom igen, vi kör bara. Kör vi, no rules. Och alla bara, nej men det är hands och det är offside. Och man är så här, va? Varför ska vi strula till det? Nu börjar Frans strula till det. Med regler. Och så här, nu papper och papper. Alltså Frans, det här var ju väldigt ögonöppnare. Frans, jag vet att jag gör dig jättebesviken nu, men jag har tänkt och tänkt på det här och jag känner att jag måste dra mig ur den här satsningen på att starta egen verkstad. Det får bli så den här gången. Jag vet, det är känslor nu från din sida. Du har tänkt komma hit, signa dealen, ännu ett får i flocken så att säga, men det kommer inte bli så idag. Det får du respektera. Okay. Jag kanske går den andra vägen så att säga. Alltså, börjar högre upp än som innehavare av verkstad. VD, ledningsgruppsroll, någonstans där, styrelse, rum och så vidare. Där hittar du mig. Och sen kanske att vi möts halvvägs, du och jag, någonstans i hierarkin. Framgent. Och sen ska du veta det. Mitt erbjudande till dig. Här! Det står alltid kvar. Här kan du komma och meka när du vill. Men det är bra att veta. Laga mina grejer när du vill. Och komma in och lära ett och annat. Ja. Det finns alltid kvar. Frans har ju alla förutsättningar på pappret. Men nu är vi i verkligheten. Och där behöver han hjälp. Och då går jag in och säger, ja, du kan bli praktikant. Det tror jag att han skulle kunna växa oerhört mycket. Och just då få chansen att jobba med mina bilar och laga dem. Då blir de hela. Det vore ju superhäftigt. Och min resa på Autoexperten, den fortsätter ju. Var den tar vägen, det har jag ingen aning om. Men nu är det bara in som undercover praktikant och sen resan mot vd-posten. Häng med på den. Tack för idag. Tack. Och du parkerade där borta, va? Ja, precis. Just det. Ja. Det är lite slukhållsvarning där borta, så om jag var du skulle nog kolla till det där. Och när du blir vd så kom ihåg mig. Frans! Ja. Min gamla praktikant! Så kommer det se ut. Fast ingen handslag och sånt.